Innan vi drar igång den här videon vill jag bara säga att vi har en jättegrym giveaway just nu som pågår med en massa youtubers och streamers. Så finns länk i beskrivningen till att vi ger bort alltså legit 270 000 V-bucks till 20 stycken olika vinnare. Så länk i beskrivningen till den, går igenom alla liksom stegen för att kunna delta den. Det är en grym giveaway, så det är typ en av världens största giveaway på V-bucks just nu. Så bara in och delta, länk i beskrivningen, så går videon, let's go! Ja, tjena och passa, säger Andron One. Ja, välkomna ska vara ni då tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och i dagens video så vill jag bara börja med att säga tack så otroligt mycket för alla som röstat mig till Guldtubben 2018. Och grattis Kim som vann till årets gamingkanal. Men i alla fall, tack så otroligt mycket ännu en gång för alla som röstat mig, delade och bara röstade varje dag liksom. Det uppgattas runt 10% och vi kom ändå tvåa och det är jävligt bra gjort liksom. Men i dagens video så kör vi med Peekaboo, han är typ sjukt bra på spelet. Så vi kör ett grymt do-game, inte så jätte high kill game, men det var ändå ett grymt gameplay. Så dra en like på det och Peekaboos kanal finns länk i beskrivningen till det också. Men i alla fall, ingen mer skitsnack. Nu drar vi videon, let's go! What the fuck? Fick det där till? Slå! Det blir väl. Åh! Åh, den fan rocker! Trodde jag. Det ser ut som han hade rocket. Chatt, så inte det ut som han hade rocket. Nej, jag är inte vid dig. Jag hoppar här istället. Jag har tre traps i huset, vad fan vet ni om de har så traps? Trapsen är helt värdelös nu när man gör bara 45 damage. Har man picka, ja. Här, picka på. Picka då. Det var så jävla dåligt. Kommer till dig nu. Det var fullt jävla HP, det hörs. Är ni med mig? Shit. En av mig. Det var när jag träffade. Ja, bra. Jag vill inte överleva det här. Jävlar. Jag tänkte bara, vad fan snabb var han då? Tänkte inte på third person peek. Ja, inga material överhuvudtaget. Du fan! Där. Nej, va? Men man knockar bara. Där är det troligt. Döda. Var för oss? Eller nej, var ingen. Det var två olika. Det ligger lite massa uppe. Jag måste heala han, alltså shit. Har du en bandage då? Nej, ingenting sånt. Jag fick en rock! Yes! Trappen är bäst! Trap open boy! Yeah boy! Oh, han vill träffa dem också. Har du några material överhuvudtaget? Jag har bara 8. Jag kan inte bygga en enda grej. Där är han som blir knockad. Okej, traps officiellt bra igen. en in i tacot är bra framför. Ja, jag måste slå lite träd bara. Ja, fan ja. Det är det som när man landar till, det finns typ ingen material. Nej, jag vet. Han är inne där, han är precis vid dörren tror jag. Var är han där? Jag sa ju det. Det är så här bara. Lota bara. Lota bara. Dans upp, dammsök. Ja, det där var riktigt dammsug alltså. Hur länge man än har varit borta från det här spelet så kan man alltid luta sig. Ja, men bedankt är upp skiten. Bara slupp. Det är... De står sönder hela huset till den där, så. Oh, shit. Det är det. Precis det jag är. Picka is carrying Saiyan. Tusen tack för din sub, alltså. Lol. Det är dock sant. Ja, du är precis ovanför mig. Över dig? Ja, precis ovanför mig här inne. Huset. Någonting skjuter på mig. Jag tänker av till det här spelet, det här gamet. Skojar bara, inte längre. Nej, de sitter och lurkar sönder i alla huvudet. Ta dem nu, jag springer bort hit. Ja, jag orkar fan inte ens anstränga. Ja, jag orkar inte springa in i... Men är det allvarligt?
Bara när jag tänder. Han är på. Bakom! Ja, de en träffar jättemycket. Lasrad. Bra, bra. Jag pushar honom borta istället. Softa, jag är jättelåg. Ja, det är inte. Nej, men jag är så jävla bra för det här spelet. Vem är som jag? Fan, någon som oddshotar det åt mig eller? Fan vad jag är snygg. Jag har bandage, men jag tar fan märket istället. Jag har bandage istället. Ja, men jag har lite mindre sköldar till det också, men jag måste ha någon healing. Men jag har här borta. Det är någon där inne! Jag vet, det var de jag letade efter innan ju. Du, jag har massor av märket såhär, du kan få dem mig. Jag har fan massor här, kom här. De här killarna är äckliga. Kom, här. Ta märket här, hilla dig. Och ge mig minis här. Yes. Nice. Ja, du får resten av dem snart. Yes. Vi tar två, så delar. Ska vi slakta de här killarna inne? Ska vi köra på då? Ja, let's go. Nu står vi. Jag vill risk hoppa in här då. Vad är det? Jag tror att de är längre ner. Ja. Jag tror med den här hela våningen. Den här hela konstiga våningen. Här har de trap där. Ja, de har lagt trap. Det är säkert fler traps in. Det är 100, ja, det är fan fler traps in tror jag. Där är de. Launchpad. Vad händer med dem hoppa på den här nu? Oh, what the fuck såg du? Kolla! Vad vände? Kolla ändå. Vad fult. Så står jättelänge på han. Sen typ såhär och går iväg typ. Där är det. Va? Det är sådär de här som flyger upp härifrån. Där kommer jag. Det material, jag. Bro, inzoomar där, what the fuck? Vad händer? Va? Jag är fett inzoomad med gubben. What the fuck? Vad skumt. Jag vet inte fan vad som stack hit, men nej, skitsamma. Nej, sant. Men, det är mer folk här. Salty. Lego, jag har fett lite material som måste... Dubbeltump är ju OP om man bara ska slakta som vi gör nu. Ja, jag vet. Det är bara bom, bom, bom. Typ. Ja, bara hoppa rakt in. Jag har en kille som sitter i en nya konton. Jaha, då vänder vi då. Ja, nice. Han gör nya konton så subbar han hela tiden. En jävla galen kille. Ja, jag vet. Big up till han alltså. Kungen är här. Big up, eller hur? Kungen är här. De här folk är helt sjuka. Nej, jag har inte sagt om jag screenar någonting. Han kanske bara tagit paus, ingen aning. Känner du någon som heter Camper 0598? Det blir roligt när ni blir trigger, är det så? Men stick då, vi blir aldrig trigger. Ha! Alltså grejen är, när någon dör, så oavsett vilken person man är, man blir sur typ en stund sen. Sen typ, blir man inte sur när man typ. Det är en som hoppar i vattnet här. Balle. Feel so damn good. Jag tror du bannar hur mycket håller shit då. Rör de arm typ på den då? Typ. Ja, de är på andra sidan vid container typ. Jaha, där. Jättelampar. Typ 250. Ja, jag har lunch också, eller en padda. Han nästade borta alltså. Ja, så ska vi paddla då.
Adressen då? Han är nere typ bakom blå tror jag. Eller grön container. Jag är inte helt undra. Han är definitivt uppe redan då. Åh jävlar. Han går så jävla sakta. Oj. Knockad. Bra, kom här. Det är någon här. Död. Nice, den sista killen. Så ja. Yes, nice. Fan, jag trodde det var du först. Nej, jag är långt åt helvete där uppe och håller på att fightas. Ja, jag står där på mappen så bara va? Så bara asmycket HP gjorde. Jag ligger medkit här om du är sugen. Ja, nice. Armade material i alla fall, det är nice. De är här nere vid långt bort. Vid moderna huset bort också. Alltså, jag har ingen sniper. Hade han sniper eller? En kille som dog nere i vattnet hade sniper. Men... Nej, det kan inte ha en sniper som är döda. Ska vi launchpadda på dem här uppe eller? Har du launchpadda eller? Nej, jag har ingenting. Alltså, jag ska bara medda eller ta lite bandage. Tagga där nere. Nice. Vid moderna. Ja, vad blåare den också, nice. Bra att säga till. Han har ju hunting här för fan. Nej, skit i det. Två stycken launchpaddar dit. Ja. Vad gör vi? Du har ingen launch eller? Nej. Jag ser dem knappt. Såhär, flyter in. Nej, jag ser ingenting alltså heller. Jag har ju blåare här nu. Ta lugnt då. Är folk kom här också? Hör dem? De är vid klossfoss. Kom igen, kom igen. Jag ser honom. En till. Knockad, ja. Knockad. Denna killen är ingen sköld. Vad i helvete händer med? Kan de klippa det där? Oh, jävlar, han bygger som en idiot här nu. Han bygger bakom dig. Han är one. Han är vit. Bra där. Snyggt där alltså. Nu är det folk i moderna, kolla 30. Jag ska bara heala mig igen, jag har lite jag tror de är jättelåga, så vi kan nästan bara skjuta med AR på dem. Döda. Eller jag vet inte om de är låga, men jag antar det. Jag ska kolla med här så du hade för grejer. Och en skärre! Alltså, har ingen om material till det. Vad fan är det här? Nej. Jag tror precis att det blev... Alltså, jag måste ha bandage igen, fan vad drygt. Du låter medkit här nere. Hur är det? Mm. Ja, här är det. Ta det. Ska jag använda det? Ska du använda det? Ja fan, as lite. Gimme, gimme, gimme. Oj! Men fan, fast vi tiltar. Nej, jo, tiltar. Alltså ljudet i det spelet har blivit jättekonstigt. Nu gör man ju också det. Ja, alltså man hör typ inte vart skotten kommer ifrån. Det låter jättelustigt. Knocka en. Nice. Pusha. Ta var han, ja. Jag fixar bara. Ja, lunchar. Fan, var lunchar borta då? Wow, okej. Okay. Så här bara. Det blir svårt för honom. Han är äcklig. Och jävlar, det där var röken kom ju för fan. Holy shit. Mm, han är död. Bra, bra. Oh. Det ligger massa loot där. Jag vet, men, fan. Nej, väl ja, tack. Ligger en bas? 330. Det blir under dina minis. Ah, fuck alltså. Ja, skitsamma. Ja, tre stycken. Ja, det är lugnt. Det pika har det här. Hade de mycket material? Nej, alltså jag såg inte upp någonting. Han inte sa någonting. Jag har inte heller material alls upp. Hmm. Zerode Official vill ha en shoutout. Ja, det kan det gå. Ja, det går framåt. Det är massa games, känner jag liksom. Det går fan nice.
Eller vassa, men ett. Nej, två. Zion, kom ihåg Cerode Official. Kommer han in i din stream så kommer du få en massa subs. Är det så? Ja, så är det. Han är galen. He's crazy, man. Hey Kevs, tjena mannen! How are you doing? Fan, Kevs, pepp- är det my brother? Peppo, vet jag inte. Tvärfett. Tack så fan, man. Vill ni också köpa egna, ni som är streamers? Hör av er till Bayard, han är kung på det där, alltså. Dock så tar han betalt. Alltså, han brukar alltid ta för lite betalt. Det är det som grejen, jag gav han typ 1,5 för det introt. Jag känner att det, liksom, det var liksom ganska bra summa. Gör han bra inkom, eller? Ja, det är ju nystigt för en huvud vad som helst. Så jag typ 1,5 för ett intro. Dunk. Han vill helst inte göra någon intro, så att det tar typ så här 70 timmar för att åka den där upp videon. Ja, jag kör upp, ja. Alltså, jag vet inte om det är mitt spel som funkar, men... Alltså, ibland folk springer på de konstigaste ställena. Jag vet inte om det är att det inte renderar in, men... Fan är han? Är typ under oss, va? Jetpack! Jag vet, men han är under oss. Fan är han? Där! Han är one. Lol. Smart kille. Ja, de är enorm. Jag går och spikar en liten rövhål nu. Jag dödade den killen bara. Pusha mig, jag ska upp. Någon är galen. Den är sur, tror jag. Ja, jag pushar, ja. Jag pushar som, bara, som jag knockar borta. De har säkert typ ressan, men skitsamma. Kör ändå, jag känner. Den där borta. Han spolar inte här. Fan, han spolar där. Var han här borta? Han, här är han. Det är en kille som bygger in i skit där. Ja, jag vet. Se han. Han är inte träffad, men han pikar mig ibland. Jag trodde han sköt ner mig först. Jag var liksom beredd på att han skulle liksom... Han är träffad. Han dör nu. Jag vet inte alls. Jag tror blir skjuten från berget eller någonting. Det är inte så jävla konstigt, så ingen aning. Oh my god! Oh my god! Så, ja, lugnt nu. Jag är lugnt här. Det är väl en kille från berget som står och skjuter med sniper, alltså. Död här. Ja, det är han. Vart är han då? På berget någonstans. Ghosta lite. Du har inga meds upp typ? Fire? Nej, ingenting. Han är borta kanske? Nej, det är för sent. Fan. Där ser han. Han är högst upp. Han är högst upp. Ja, jag ser hans jävla huvud ibland. Gick igen då. Face. Nu går han ner. Fan, man, vi kan ju skjuta sönder. Jag har en lurepadde. Nice. Let's go. Åh, fan. Lurpadde. Kör vi. Lycka till. Tack. Han är högst där fortfarande. Han hoppar ner. Jag vet inte fan vad han gör. No scope. Är du beredd? No scope. Okej, vi har ingen HP. Nej, kör bara. Vi borde lärt oss sådär nu. Ja, det är den. Jag ska försöka impulsen. Men då får vi inte killen. Jo, det får man visst. Det får man inte. Utan att hoppa typ. Nej, nu får jag inte gå upp den hela. Wow, han tog upp den här tråkiga. Han är headshotad, han är väldigt låg. Eller han har ingen sköld eller vad. Bra. Och han dör! Han hoppar ner i tröken. Okej, fick vi? Jag fick ändå fan 13 eller vad? Nej, 24 för allo, boys! Det var nice!